Är det Sandra? Det är lugnt. Är det då? Nej, men det är bara allt. Jag bara orkar inte med allting. Är det något mer nu? Nej, bara alltså, hela känslan. Sen igår och sen detta och sen... Det blev bara för mycket typ. Jag har varit väldigt ledsen idag och igår efter hela den här sanningscykeln. Hela grejen liksom, man känner sig ratad. Du? Ja. Varför känner du det då? Men du vet ju själv hur det var igår liksom. Ja. Och så märker man på folk. Men vi, vadå, vilka då typ? Agnes, Niklas, Viktor. Jaha, att de har gang upp typ. Nej, men det känns bara så värdelöst. Jag vet. Hopplöst känns det. Jag vet. Och det är första gången jag kände på hela den här resan. Mm. Jag förstår. Men det jag har känt är, delvis igår så kände jag att det var typ så skönt att lyfta ut det. Mm. Och bara veta det. Mm. Men sen så har jag känt idag så här, och att jag blev jätteledsen och att Sandra blev så ledsen igår. Mm. Och har varit det idag. Och jag vet inte... Alltså, vilket av allt som hon tyckte var som jobbigast, eller om det var allihopa. Jag har inte frågat heller. Nej, för jag kände så här idag, jag bara, fan, jag ska nog ta tag i henne och bara liksom förklara för henne att jag är ledsen om jag gick på för hårt. Och att jag inte menade liksom att göra henne så här pass ledsen. Och därför tänkte jag så här, fan, jag borde typ ta tag i henne och prata med henne. Men jag vet inte om hon är mottaglig för det. Jag vet inte heller. Jag är jävligt dålig på det. Jag vill inte se dig så här. Vi är för dig, Sandra. Hela tiden. Du är en fantastisk vän. Du är en fantastisk flickvän. Mm. Det känns som att man är hela tiden försöker att vara där för alla. Jag vet. Så när man själv står där så det känns som att alla bara sparkar på en. Och pillens värsta hela tiden. Ta inte åt dig. Jag tappar inte fotfästet nu. Men du, du är också ledsen när du är ledsen. Hade jag förstått att hon hade blivit så ledsen, då hade jag verkligen inte. Nej, det fattar väl jag med att du inte hade gjort. Jag hade ingen velat göra. Nej, men jag tänkte liksom vad hon har sagt till dig. Inte mycket, eller? Nej, jag vet inte exakt vad det är, men det är väl ibland att hon känner att folk... Att ni snackar om det. Ja. Du och Sofia. Ja, men det gör vi inte. Nej, men är det inte så, så är det inte så. Det gör vi inte. Det är nog alltså... en känsla bara lite om. Ja, men jag förstår det. Så känner ju jag med henne också. När jag inte är i rummet så vet inte jag vad hon säger om mig. Alltså, jag och Sandra har inte pratat med varandra ännu. Och jag har pratat lite med Johan och förklarat hur jag känner. Delvis för att jag vill förklara för honom. Och sen så ville jag... på något sätt inte liksom gå rakt på Sandra, utan jag ville liksom få fram lite ur honom hur hon mår och hur hon känner sig, så att jag kanske kunde få lite koll på om det är läge att gå fram och prata med henne. Hej Sandra. Finns det någon möjlighet att du vill prata med mig? Nej. Om du vill det så vill jag jättegärna prata med dig i alla fall. Mm. Kanske senare. Ja, se till och så. Jag vill verkligen inte att du ska vara ledsen. Mm. Det känns jättetråkigt. Mm. Men jag har tag i mig någon när som helst om du vill. Jag vill inte prata ut med Agnes, för att jag känner väl att första gången vi hade det här bråket och pratade ut så trodde jag att vi hade löst allting och att det hade satts på hyllan. Men hon har ju dragit upp samma grej 2-3 gånger. Och jag känner att om man inte känner att man har rätt ut det, då tycker jag inte man ska säga att man har lagt det på hyllan. Och att det är liksom klart, för då har det ju inte varit klart. Kan jag göra något? Åh, blommor. Hjälper det inte att prata med henne? Nej. Varför? För att sist vi snackade så löste det ingenting. Jag tycker det känns falskt att ha ett samtal igen med henne. Det jag vet att det inte kommer lösa någonting. Det jag känner att det kommer bara vara tomma ord igen. För mig så känns det oärligt att snacka med henne när jag vet att hon fejkar det. Hur vet du att hon fejkar det? För att man säger inte såna grejer till människor. Enbart för att trycka ner. Det är väl ingen idé att... Det är ingen idé att... Då, ja, men det lägga därför, energi på henne i onödan. Men det är därför jag inte vill prata med henne. För jag har ingenting att säga. Men du är ju ledsen över henne. Jag har inget att säga till henne. Nej, men låt henne prata då.
Men varför skulle jag... Nej, men jag tycker det är synd om dig att du ska behöva ligga och gråta över henne i 3 dagar till. Är du med? Mm. Det är inte värt det. Nej, men hon kommer... Det finns inte en människa som är värd att gråta för 3 dagar för en dum kommentar. Hon vill absolut inte prata med Magnus. Men jag försöker ändå inte övertala henne. Det kommer jag aldrig göra. Men jag tycker väl någonstans att... Om inte du vill säga någonting till Agnes, Agnes vill ju säga någonting till dig. Låt henne ta det med dig då. Sen om du tror på det eller inte, skit i det och bit ihop bara. Ja, men jag tänker så här, man har haft någonting. Och sen att man dör. Sandra. Hej. Finns det någon möjlighet att du vill prata med mig nu? Nej, jag vill faktiskt inte prata med dig. Egentligen så är det bara jag som vill typ förklara mig för dig. Ja, jag tycker vi kan ta det när detta är slut i så fall. Okej. Okay. Men du, då vet jag det. Och då är det asbra. Ja, precis. Men det jag vill säga till Sandra är bara att jag vill att hon ska förstå att hade jag vetat att hon skulle bli så här ledsen eller att det var så här jobbigt för henne, då hade jag inte gått på med så mycket frågor som jag gjorde. Men vad blev du besviken på? Sandra. Jag gick ut igen. Det är bara så här. Sandra vill ju inte bara typ så jag kan få förklara lite. Mm. Nej, jag vill inte prata med dig först där över. Kanske när jag kommer hem. Sådär. Mm. Så, ja. Det säger så mycket om henne. Så då känner jag så här, men vet du vad, då har jag gjort allt jag kan. Då kan jag gå härifrån med huvudet högt.